Jag trodde inte när jag kom hit idag att jag skulle säga Daniel Rahimi 3 gånger i poängprotokollet. Nej, det hör ju inte till vanligheterna. Jag tror nog det aldrig har hänt tidigare. Det var lite chockande för även för mig. Du gjorde första mål för säsongen. Beskriv ditt mål. Ja, vi har ett ganska bra anfall där. Jag får en passning tror jag, Pajen som lägger upp den till mig. Sen, om jag ska vara ärlig, jag försöker få honom på mål och det är lite turligt att den glider in på bortre stolpen. Men, jag är glad att det blev mål och det var skönt att få den starten på matchen. Ja, det kändes som du var viktig för första målet den här matchen, va? Ja, jag tycker det var 2 lag som var lite avvaktande. Jag tycker vår första period inte var bra, men då är det extra skönt att leda med 1-0. Så att, det var positivt för oss. Jag tror det gav oss lite energi inför andra och tredje. Ni har gått väldigt bra här på slutet. Vad är förklaringen? Ja, jag tycker vi hittar våra roller och vi jobbar otroligt hårt. Så får man ju credda våra tränare som har gett oss en spelram och en uppbackning som är otrolig. Så att, följer vi den så har vi chans att vinna varje match och jag tycker vi bevisar idag att vi kan vinna även när vi inte kanske spelar på vår absoluta topp. Så nu, du menar att ni inte spelar på topp idag? Nej, men jag tycker inte vi gör en sån här jättebra match. Det är klart det är godkänt. Men alla matcher man vinner så får man vara glad för. Men jag tycker vi kommer från en otroligt stark trend där vi har vunnit de 3 tidigare matcherna. Den här matchen tycker jag vi spelar bra. Vi får framförallt bra utdelning och det tror jag är nyckeln i den här matchen. Spelar ni någonstans på självförtroendet? Ja, men lite så blir det. Jag tycker vi gör lite billiga, inte billiga mål kanske, men vi får dem lite väl enkelt. Men det är så när man har lite medstuds också, så får man momentumet i matchen också. Så att vi får lite matchen dit vi vill, trots att vi inte riktigt kanske förtjänar alltid. Linköping ligger högt upp i tabellen, jag vet inte exakt var ni ligger, men ni kan gå in i slutspelen med en ganska bra känsla, känner jag. Ja, det är långt kvar. Jag vet inte om det är 15... matcher kanske och sånt där. Så att det är en bit kvar, men det kan vi fortsätta jobba på så tror jag det kommer bli bra till slut. Men det gäller att vi är noggranna och ödmjuka inför uppgiften. Det känns som ni ändå kan ha mer att ni har slagit både Frölunda och Skellefteå dit när ni väl kommer dit. Ja, nej, men det är klart det var positivt de här 2 matcherna vi kom in med inför den här matchen. Det är skönt att veta att man kan slå dem och dessutom välförtjänt båda matcherna, så att det är positivt. Men som sagt, vi har en match var och möter dem kvar och många andra tuffa uppgifter. Så att det är en bit kvar, men det är klart, man känner att det börjar närma sig och det börjar bli tufft i tabelläget också. Så att, det är kul. Vad har du fått för feeling av Malmö då? Ni vann med 7-1 här nere sist, torska straffar hemma och vann ganska enkelt idag. Jag tycker de är jobbiga att möta. Snabba omställningar. Det känns som att båda matcherna här så har vi fått väldigt bra utdelning och det får vi även idag. Kanske döda matchen lite väl tidigt. Jag tycker Malmö är ett bra lag och jag övertygar att de kommer gå starkt här på slutet och definitivt klara sig bortom kval. Så att, det känns som ett homogent och hårt jobbande gäng som har något bra på gång, absolut.